Jag är lite på jakt efter en information om en man som har stått här och vinkat. Är det något du känner till? Det jag har hört är att han står och väntar på sina föräldrar som ska komma tillbaks. Som har förolyckats i en trafikolycka. Inte speciellt här, men någonstans. Han väntar på dem att de ska komma tillbaks. Han bodde ju här någonstans, ja. Ja. Kallades för cowboyen. Okej, cowboy. Ja, okay. Ja, just det. Ja, man har ju hört på det ena och andra att hans fru hade blivit överkörd här uppe. Och var därför han stod i vägen här och... Ja, jag vet inte allt vad man hörde då, men... När jag var liten flyttade min familj till en liten by i Bergslagen. På helgerna brukar vi åka och hälsa på farmor och farfar i Stockholm. Resan tog 3 timmar. Pappa köpte godis till oss. Bridgeblandning. Och i radion sprakade radioprogrammet Hallå trafikant. På krönet vid Övergrans kyrka stod ofta en man och vinkade till trafiken. För det mesta var han klädd i en cowboy- eller indiandräkt. Resans höjdpunkt var att vinka till gubben- och glädjen visste inga gränser när han vinkade tillbaka. Jag undrar var han har tagit vägen. Hallå, ursäkta? Ja. Hej. Han måste ha dött för 20 år sedan. Okej. Okay. Ja. 20, ja. Han jobbade på... Det fanns en handel här framme. Ja. Där han och hans bror jobbade. Han okay. Stod alltid här och vinkade, cowboyhatt och... Ja, ja, ja. Ja. Mm. Okej. Okay. Vet du hur länge han stod här? Jag hörde du, vi har haft stugan i Ekolsund och bott i Jakobsberg i... Ja, 40 år tillbaka och han har alltid varit här då också. Okej. Okay. Ibland stod han ju nere i svackan där nere också. Ja. Ja. Okay. Men för det mesta stod han ju här då. Tjenare, tjenare. Nej, det var ju inte så jättebra jämt heller för varenda bil tutade jag hade sig. Och när det var begravningar och såna saker var det, fick ju gå och säga åt honom att man kunde gå hem en stund eller sånt där. Men det gjorde han inte i regel, utan då gick han ner i backen så ställde han sig där nere istället. Fick någon tuta där borta, tyckte han var okej. Okay. Så att det gick inte att stoppa honom. Det var bara besvär. Ja, bara... Fråga mig. Ja. Bara besvär. Bara besvär. Tacka tusan för det när jag bodde där uppe då innan jag byggde det här. Ja. Ja. Tänk dig det att det är... Tänk att det är en 20 000 fordon som passerar. Ja. Och hälften av dem tutar. Det är 10 000 om dagen. Tror du att jag fick nackspärr eller? Jaha. Kunde jag sitta på den sidan och fika? Aldrig. Aj. Nej, så att du ju... Aj, aj, aj då. Hej då. Aj. Övergran är inte bara känt för sin vinkande cowboy, utan också för ett museum över stataförfattaren Jan Fridegård. Här ska det finnas mer information om den vinkande mannen. Är det Göte? Tjena, Tomas. Hejsan. Vi har Lennart här uppe. Jaha. Ja, inte personligen, men nästintill. Nästintill personligen? Här har vi honom. Lennart Lundqvist, ja. Hur var han som person? Mild. Mild och lugn. Det var han. Ja. Varför stod han där? Det vet man inte. Det vet inte jag. Nej,
Det verkar inte vara helt lätt att få svar på varför han stod där och vinkade. Göte visar mig i alla fall huset. Huset där han bodde tillsammans med sin bror och sin mor i många år. Och där är han med sin brorsa och gäddan som han har fångat. Nu har jag hamnat hemma hos Vinklennarts granne, Hasse. Han var kanske den som kände Lennart allra bäst. Ja, han levde ju i sin lilla värld förstås. Ja. Mm. Och i den världen ingick ju då Åsa-Nisse. Det var roliga grejer. Och så att han och hans brorsa skrattade så det ekade i lägenheten. När började han stå och vinka? Ja, jag vill säga att han stod där i 50 år. Han hade ju bestämda fika. Gick ut, käka frukost och käka ut i vägen. Och så 9.30, då var det kaffe, då gick han hem. 10.15, då gick han tillbaks. 15.00 var det han gick och fiskade, va? Det här var som ett urverk, alltså. Men här är ju väldigt svårt att hitta, va? För det är ju superåttafilmer från 45. Okej. Okay. När jag är ett år fram till 85. Och någonstans finns han med. Här har jag hunnit spola fram. På den tiden fick man ju frågor på examen. Man skulle stå upp och så skulle man svara rektorn och sådär. Och då hade han förberett en enkel fråga åt Lennart då, vem som var född på julafton. Och där hade han svarat, gravallvarigt svarat, jultomten, va? Och sen var han ju då överbeskyddad sen dess av mamman. Hon ville inte att han skulle ut och jobba bland andra människor för att de bara reta honom. Och då levde han liksom ett liv som bara kretsade sig kring den här platsen i Övergran, inget mer. Hur blev det när mamman dog? Ja, om man ska vara riktigt ärlig så blev ju Lennart mycket friare människa, va? Det är inget ont sant om mamman, för hon var ju också lite speciell, men hon var rolig. Men jag tror att hon höll honom hemma för mycket, va? Hej! Hallå, ja. Hej, Tomas. Tack. Jag tryckte på femman som det står här, så då skulle den öppnas. Ja, men det var väl något vajs. Ja. Jag kanske var lite för ivrig. Mm. Hasse tipsade mig om att jag borde träffa hans vän Greta, som även hon känt Lennart väldigt länge. Hans mamma, först ville hon ju inte att han skulle stå vid vägen. Men så fick han stå efter klockan 5 då. Så att han skulle inte stå på vardagarna. Men efter hennes död så stod han ju hela dagarna. Men berättade han någon gång varför han stod där? Nej, det gjorde han aldrig. Han berättade för mig att han hade läst om en som i Amerika hade stått och väntat vid vägen på sin tjej som hade försvunnit. Jag vet inte om han tog intryck av det. Minnet av Lennart lever, trots att han varit borta i många år. Men ändå har jag inte fått svar på varför han faktiskt stod där och vinkade. Kanske finns svaret i bygdearkivet i närliggande Grillby. Hej, Tomas. Hej på er. Hej. Är ni som har ringt mig? Ja, är det du som är Elsie? Ja, jag heter Elsie. Tjena, Tomas. Hej. Det här är väl ett unikt arkiv, kan vi säga. Ja. Det finns inte, vad vi vet. Nej. Här har vi ju samlats sedan 1956. Ni ska veta vad vi har nere i ett arkiv här nere. Ni kan komma med mig, kom. Här har vi Enköpingspostarna ända sedan 1882. Tror du har något om Lennart Lundqvist? Så det är möjligt att det kan finnas något här, men svårt kanske att säga. Ska vi dra fram den och titta ja. På kryllan? Här står det Byvandring i Enhelga 1981 och så står det här olika
När man får intervjua sen, man vet inte vad man ska säga. Nej, men jag ställer en massa frågor som ja, det enkelt. Ja. Det går många rykten om varför du står där. Har du hört det? Ja, jo, det händer också. Vet du vad det går för rykten om varför du står där? Ja. Det är olika, det hör du. Att vänta på din mor? Morsan är död. Men jag är intresserad av trafiken, bilar och sånt där. Och blir från början. Gillar Harry Davidson och Kopper och stora amerikanare. Du har stått där rätt länge? Ja, många år. Och nu känner de mig allihop. De åker den här vägen istället. För jag annonserar i tidningarna att de ska åka här istället. Jag ska sitta ut en ny annons nu igen i Expressen. Att alla de som åker nu E4 och andra vägar att de får den här istället. Jag har märkt att de har gjort det så en del. Ja, men vad säger grannarna om det då? De tycker väl att det, vet du, gillar inte signalerna, ser du. Den lilla kåken där, bott äldre par, vet. När de sitter där och dricker kaffe, de hör inte vad de säger varann, hörru. Larvigt. Ja. Det är udda typer. Och det fanns plats för dem då. Det blir mindre och mindre plats för de här stackarna att bli respekterade och sådär. Ja, det var Lennart, ja. Och det där är Kalle, brorsan. Ja, det är de. Ja, men de får vara. De gör ingen människa. De är glada och trevliga, ja, visst. Okay. De hade ju intervjuat honom i en tidning och frågat varför han stod där. Ja, han tycker om att vinka på folk. Då blir folk glada, sa han. Nej, men han var som han var, det fick han vara. Ingen som hade några massa åsikter om hur han skulle göra och vara och så. Han fick ha sitt för sig. Hej! De hälsar tillbaka. Ja, det är... Finns det fler? Det är vänliga människor. Hej! Nej. Hej! Det var ju rätt så roligt. Ja, varför inte? Thank you so much for watching. My name is Mattias Olsson and I'm the director and producer of the film you just saw. Campfire Stories is totally funded only by the people who actually watch the films. So if you feel like you want to join that family and enable us to keep going, please consider a visit to our Patreon page. There's a link below. And please know that even a donation of $1 or $2 a month, it adds up and makes a really, really big impact for us. It is what makes us be able to continue doing this. So thank you so much for considering that. And secondly, you can also subscribe to our Campfire Stories YouTube page by clicking
the thing right here. Thank you.